fra Akkarvalden på en som gjør det at han brøtte mening så å si av Bjørn West. Ja, jeg tykker nå ikke at det bare fonten i vinnernevnden og de folk som har vært av fonten som har vilagmaler av her. Jeg tykker til vi nekk mer en spurninger om korridorerne og i folketingene og ikke tja politikeren at fylltja pressen, at vi vi her som nekka henter, og ta ræver om tja taimon at få nekka kilometrar opp av teljeren, ta i pressan, viser vi. Bjørn Heijon, helt du at det er i ordan at fjellbilene fer inn og kanna et konkret rattarmal og kanskje finna ting som iva så? Jeg vil si til at det er omgant i nekka skoft eller forgjørst i tog at fjellbilene fer inn i en mål og kanskje få imisk byskifte fram som hava vært dolt fram undan og så komma fram i dagsens ljus. Det er en parster av spelreglen og i en demokrati og det er jeg vil respektere. Og i fall at fjellmidlene kommer fram av vidskiftet som brøyta grunnleggende firetredner, fire en støvtekkene og gjennom all, så må man hava rett til, og jeg vil si så har også allmenningen krav på at det var hukt nærri og på hese vidskift. Og i fall at nekka nytt av tøytninge fyrlikker. Og til det som er gjørst i hese malen, og jeg vil leggja øyla den da, at det er framvegis domsvalde som avgjer antil hetta målet skal færa vujar eller ikkje, det ut fra nokron rattslig om fyrirtreid, nokron løgfrøyslig om fyrirtreid, er grundarleg for å teka målet oppat. Og til det som er grundarleg for ståtekane og ikke annet. Det er inne i løgfrøyene, så fer ut i sjálvan domen, Hans Trygve Henriksen, det har vært satt nekker ivi om han domen til Sven Erik Hansen domare. Hvordan med det til å grundarleg som domaren ble felder av? Jeg synes jo i nyestånd i Skalafjallsdømmen at han var så beina veien til hedringsmålet. Og det er helt ikke løy. Her er dommerfelter begge i følgerettet og i landsratten. Og landsratten er så leis at han avvirker alltid en bøyretterdommere til at det vil være velegende. Og det er ikke helt uten grunn til at alle haksteretterdommer vil være prengt der, og det er prinsipielle landsretterdommer vil eisen prengt der. Og det er noe som alle løgfrøyngar og eisende domsvalde leser og brukar som velegende ta det blir dømt. Men alt mål er konkret og skulle eisende metas konkret. Og hetta vi at det blir sånn i om dømen. Jeg setter meg ikke foran for at sette sporene til ved dømen. Jeg har ikke sittet i dømshusen og hørt alle prøvførslene. Så jeg vet ikke hva det er som har via vi hadde noen av dommeren. Det er til kjent og så det er en fruimeting mellom øynene av dommeren. Bjørn Heijen, og spyrir det som jurist, og som er det to dommen i Skalafjallsmannen? Jeg er for så vidt samt og Hans Trygve Henriksen og i hessen sjøvnarminen om at utgangsstøye for støvtekkene til heiadringsdommen. Premissen byrja vi heiadringsdommen. Og så lukkar som gong til som han reier traver, alla veien i jøgten. Det vil si at heiadringsdommen har skapat et slags presedens, som vi sier i juridisk mål. Det vil si fordømme fyrir en kommande dom. Og om det er rett eller ikke, det skulle vi ikke gjøre noen klokere på, men jeg vil si at en stor part av grundarlæren fyrir dom, det er heiadringsdommen. Vi skulle også tanke på at han dommer, han var fyrir landsratten. Og det er også en torrførst til en bøyretterdommer, lukkar som at omgjera nekka som landsratten fra man undan har tidsi støv til. Og vidskiftene er ekvelig samanfattland i heiadringsmalen og i Skalafjallsmalen. Det er ønsker å ta feil. Men til akkurat som ikke er jurister, er det ringt å skilja at mennene, det var stedfest at mennene hava votta at de ikke hadde egenpenningen, og det var eisen votta at de har falsa kjøl og sirkulerer rundt ved kjølen. Hvordan blir det til at de ikke ble dømt så, Hans Trygve Henriksen? Det er akkurat for svik, til å si at det er en avvisk grein i revslånet som skal oppfyllast. Og du kan godt teka til grein i revslånet og seta her var det vittleit, vi vinner ikke for eia, og her var den svika haft fortjellig tap. Det er kanskje som domar som sitter og krosser av, det oppfyllt. Men det er så eisen til at det skal prekvast at vi fortsett som det er danskon, eller vi vitande og vilja, det var rønt er ferdig etter til hesten her fortjellige firmaen. Og domar som er dømt, han har ikke kjent seg samfunnet om at Akar valgte å klare litt til prøvebyrene. Det skal ikke være ivig
och i provtillfällen. En kvar rymlig river som du vet ska komma akkurat till gåa. Men kan man säga att en möjlig avverskan av domaren som är framme i samband med missionsturen och vi notater i Magnus Pedersen, att hon kan ha haft en tutning för urskolen till domaren? Jo, mer har funnit en domare är. Det är klart att ta vara spurningen om habilitet är mer avhåvet. Men jag har sagt det förr och kan ändå ta det att missionsturen då är inte så att ger ta stora galna. Ta må över andra vidskifter som vill ha tidsen fram eller som foten över helt aja takas fram och som vill ha grundlägg under avhetan landsatten om en mål ska annulleras och sändas att för att något jag vet inte. Ja, nu det är väl inget av de som kom fram att han domare fälter. Och Bräckman tog har haft en teori om kvar kommer så upplösningarna fra som pressarna har brukt och som har först till att det nu vill vurdera om vad ska tas upp att till landsrätten. Ja, möjligheterna om kältorna ser avmarskade till en 4 möjligheter. Här är trutcher meningsläser och allt synes att bända av heter så ordentligt tja rördam att till lögreglan själv som är blivit så desperat, det vill säga sälja allmän i akären och omboj för Bergmanspoliti och landfoten, att han och att här har varit sannförd om att domaren får falla ut efter tarre inske, nämligen att tar akar var dömd till seger. Ta i så domaren och heter 5:e domaren som dömer föringar frujar för skuldsättningen kommer och frukänner tar akar så tryck vi är att hese här som har varit dott i benen för en år nu igen 5-6 år och har varit 12 rattarmal klar att sätta av backastotche så läs att detta rattar cirkus så vi har uppleva nu vi tror 4 år kan hålla fram en 12 år fram efter att onkel här är fattlig för frastingen kanske att läsa att lägga till pressen. Det är lögnliga skäl som rattaren har lagt halt av som rattaren har avlagt timon inte att bruka men att utflutja atter timon som det har olovliga tidset afra. Jag vet inte om så akarna rattar och tar kunde inte försvara sig. Men kvantutning har det haft. Jag citerar i eisne Thomas Rördam att han höjer sig här teorierna. Men kvantutning har det haft i malen att notatet kom fram på den hejen. Så följligt har det haft någon stor tutning för pressedekningen av malen. Alltså det är verkligen som är inte gulligt känt det här notatet och så följligt har man den av samon volka sig ut. Det är omgångsstycke. Men om det har någon reell tutning för mal träffar jag lov man att ivas tog att det var nog inte ut från tog att landsrätten tar stöv till om domaren är inhabil eller inte till ranch vi säger att göra beinlös. Alltså Henderson, vi får ju veta att foten har givit Rutschakern en fragräng om hur så fyrbräckna vi i missionsturen och hatten och att domaren ska ha löft Magnus Pedersen och råda köderjökten själver. Viss akar myndigheter nu viss vidare till att vinna. Hur är det så schakta på den vägen att domaren var inhabil? Hur kommer det nu? Så länge att nå sedan inhabil för någon mening om det. Jag vet inte om Olli har rätt och i att det är politiet som är blivit desperat tror man har missat så väldigt mal när golvet. Men om TV-skiften som foten nu möter som grundlägg för avhetan av landsrätten. Det har varit time kommit åren domaren fall. Så blir det inte till att komma vid han grundgärning och i det. Då i grej 1994 annars det ju rättegångslagen säger att du att han har 14 dagar att det ska för sent att han har frästen för och röna kära revsomal. Så skulle det här omstående som tog grund där och hade han att landsrätten det här omstående skulle komma fram att han och du ska bruka det som ombering för att komma. Jag kom för sent tog. Och det att missionsturen inte ska vara känt för den nu det sitter spårna till vi. Men arm vi färran ner i det juridiska smalodnar så skulle färra åter i politiken. Tar frifunnet av alla tyna helt ju på att landstyret visste vad det gjorde och där var en rå punkter att skiftskedekroner visste om vad hände att skriva såna omsökningar. Vi skulle här höra kan Magnus Pedersen att de frifunnet säger om notatet och om de uppgörelserna som han mäter är fram vid forsen i förrjun och tar fortsättningsspekulationer. Så är att avviska domaren och att jag skulle ha lagt en större verk atlant till rätte så först han gjorde löjve det är ju pura bortvinning.
Men nu blir det till bra alltså knut samman med medienstudion Chavarinen känner du negativt. Nej, alltså jag bara säger att jag hörde disse tøyene først, for jeg visste ikke at det en gang var i mye disse, men jeg har alltid selv vært altså, jeg tror ikke suttje at jeg har nekka tøytning i en rattarmal, at 4 mann som sitter her oppe i färgen kommer av fremmande London, færre en tur vest til Mykines. Det er for professionelle til, så får jeg sette seg at tåsa vi dømmer om rattarmal. Det har det nok til å sitte 8 timer ratten på noe nesten det. Det er ikke det at jeg har tørr for at landstyrets politikker og i forskning være slik og slag at, som onkel har sagt, man satte kikkersen for det blinde øyet. Det halde jeg 80 at vi nyestøva. Jeg mener ikke at man har vært på en heksajakt etter politikerne og landstyrene. Jeg halte føringene når jeg hittet frem etter. Ikke sitte og